Sa du, Oskar? Blommor pratar inte. Ta in dem, Britta. Sätt dem i vas. De pratar inte med mig. De pratar inte till dig heller, Oskar. Kanske inte om lilla Ingrid. Ja, husbond. Hon har ätit och sover snart, tror jag. Det är bra. Hjälp matmor om det är något. Idag, Jens. Det är varmt idag. Det är inte gött att göra ferien en sån här dag. Alltså, det har inte gått till att sälja något. Ja. Jag var uppe vid soldattorpet. Soldattorpet? Hos Raskens? Oh, men. Köpte de något där då? Köpt? Jo, det... Det vill säga jag lämnade ett klänningstyg där hos hustrua som var ensam hemma. Ensammen. Lämnade? Hon hade inte pengar till att betala. Nej, hon hade inte det. Så fick ett så billigt att kunna fått. Ja, jag har aldrig gillat vorn sådär när en... Kvinna var ju granne. Ingen skulle ha nekat när. Menar han att Ida... Att soldathustrun fick tyget för? Ja, när hon inte hade rå annars. Så var ju inga synder och skedder. Den gjorde ju en välgärning istället. Har den fina tuger så kan den få såna här unga grannar fruntimmer sig. Det var som tusan. Jag får lägga mig vidare före kväll. Det är sant, det var ett ty. Nej. Hej. Ja. Ajökens då. Inte blir det mycket för en hel veckas slit och 2 mils marsch till och ifrån. Jag fick både sillen och ett bra stycke spickefläsk för smöret och äggen i veckan. Och tänk om vi har 2 kor nästa sommar. Vi ska kröka ryggarna många gånger, Ida, innan vi har vinterfoder till alla. Har det varit något främmat du har sett på i veckan? Främmat? Nej. Jo, det är sant.
Skåraknallen var inne ett slag häromdagen. Torsdags var det visst. Om man nu ska räkna honom bland främmat. Alltså den där knallen. Du köpte väl inget hon? Om jag köpt något, kan du fråga så? Du vet ju att jag är alldeles utan pengar. Om jag så haft pengar så lär jag inte köpa något tid, begriper du väl? Inte köper jag något till kläder till mig utan att du vet om det och är med om det. Titta här. Ett stort hål i Gustavs byxor. Jag sätter en bot över hela baken. Det är ju sena kvällen, Ida. Måste du göra det där nu? Bättre bot än bad skinn, som man säger. Ja, men du. Du kan väl behöva vila, du också. Vila? Det ska man inte göra så länge en tia var uppe och gör nötta. Du gör skäl för ett fint köpetyg till klänning. Mer än någon annan kvinna. Och hade jag bara råd så skulle jag köpa det, det vet du. Visst vet jag det. Så det där är ju inget att prata om. Det kunde varit bättre. Ida! Vänta! Ska vi slå följa en bit? Din Gustav, han var inte med i kyrkan idag. Nej, han ligger hemma och vilar ut och ser till barnen. Han har arbetat borta hela veckan. Och din klang? Jo, han kom igår. Men det gick inte att ta med honom som han mådde. Tur för honom att inte knäktarna behöver vara parata till kökparoll längre. Värst var grann klänning du fått. Tycker du? Ja, jag köpte tyg av Skaraknallen i torsdags kväll. Jag sitter själv om nätterna. Vad fick du ge för att? Ja, det var dyrt ska jag säga. 2 riksdaler alnen. Jag tittar också på ett grann tyg knallen hade. Jag kunde ha fått det för samma pris som jag velat. Jaså? Ja. Jag hade kunnat fått det för samma pris, men jag tyckte det var för dyrt. Ja. Det är nog bra dyrt. Men grant är det. Ja. Men för dyrt. Så han har ingenting hört då? Om Skaraknallen som varit ute och gått här om sistens. Nej, vad är det med honom då? Ingenting särskilt så vet vi vet. Men det sägs att han säljer för rakt ingenting i somliga stugor. Klänningstyg till minstingens. Men det gör han ju bara här. Stugor där fruntimmer är ensam hemma. Han är en filur, den där Skaraknallen. Så har inte han rasken hört att knallen gör sådana affärer med fruntimmer här i stugan? Nej, det har jag inte hört. Än sen då? Det är kanske skäl för honom att ta reda på det lite bättre. Ska han inte komma då? Så han gör skäl för sina dagsverkspengar. Vi kan sälja osten med om du tycker. Gå lite handelsbord.